Mitt namn är Anna Ervast Öberg. Jag jobbar som affärs- och projektutvecklingschef på Folkhem som bara bygger hus i trä. Alltså trä är ju helt fantastiskt. Man blir ju så glad av att jobba med trä. Det är ju någonting som vi alla kan. Vi alla har ju haft träslöjd. Alltså samhällsbyggnadsdagarna är ju så... För mig representerar ju det en smältdegel av hela liksom den här branschen. Alltså av alla kategorier inom samhällsbyggande. Det här tillfället är ju jätteviktigt för att liksom bredda sitt perspektiv, liksom att få en förståelse. Man behöver inte bli expert på allt eller göra affärer med alla, men man behöver liksom förstå vad det är man själv gör som påverkar andra och tvärtom. Jag har fått äran att sitta i styrelsen för samhällsbyggarna och ser otroligt mycket fram emot samhällsbyggnadsdagarna som kommer ske i höst. Det ska bli fantastiskt roligt att se er alla där.